För 15 år sedan så var de här kontrollstationerna bakom mig var extremt kontroversiella. Det var Miljöpartiet som hade förhandlat fram en provperiod på 7 månader med trängselskatter i Stockholm. Socialdemokraterna i Stockholm var emot, högern var emot och opinionen var också starkt emot. Idag är de permanenta och avgiften är mer än dubbelt så dyr. Idag ska vi prata om trängselskatter. Vad gör man egentligen när resurserna är för små? Man ransonerar. Det här var ett system vi använde i Sverige under andra världskriget och även under första världskriget. När samhällets resurser inte riktigt räcker till. Varje medborgare i Sverige fick tillsänt sig ett visst antal kuponger för bristvaror som kött eller fisk eller ris eller smör eller liknande. Och när man gick till butiken för att betala då klippte man ut en sån här liten kupong för fisk till exempel. Och sen så betalade man och lämnade ifrån sig en kupong. Hade man bara pengar då fick man inte köpa, det krävdes också en kupong. Var man nykterist eller man inte tyckte om fisk då kunde man byta med en granne som gillade fisk och sprit eller liknande. Och så fick man smör och kött tillbaka till exempel. Totalt sett så såg man till att man hade lika mycket kuponger som man hade resurser. Och på så sätt spelade det ingen roll riktigt vem som konsumerar de här varorna. Det gick inflation i kuponger i kommunisttidens Polen till exempel. Där det trycktes för mycket kuponger så det införde man ett system där man hade ransoneringskuponger för ransoneringskuponger. Mycket kreativt. Det finns liknande system även när det gäller infrastruktur. För det är så att inom infrastruktur så är det oftast vägar som är den knappa resursen. I Aten har man sedan 1979 ett system där ransoneringen består av att bara de bilarna med udda slutsiffra i registreringsskylten kan köra inne i Aten under udda datum och tvärtom under jämna datum. Det halverar antalet fordon som får köra varje dag, men det leder också till att många atenare har köpt 2 bilar, en med jämn och en med ojämn siffra. Singapore var däremot det första landet som redan 1975 införde vägavgifter inne i centrala stan för att minska belastningen. För att balansera detta byggde man infartsparkeringar i närheten av tunnelbanan så att det fanns alternativ. Principen med trängselskatt är en kombination av ransonering och finansiering. Det är brist på vägar, men istället för ransoneringskuponger så betalas en avgift av den som använder vägen. Det leder till att färre personer vill åka. Överskottet som avgiften ger går istället till att bygga mer infrastruktur. Motorvägar och broar har i många länder finansierats av tullar sedan flera årtionden. Men där handlar det istället om att finansiera något som redan är byggt, till exempel Öresundsbron. Medan trängselskatter handlar primärt om att minska trängsel. Testet med trängselskatten det pågick under 7 månader 2006 och sen var det dags att folkomrösta. Var det här bra eller dåligt? Och opinionen var ganska kritisk, framförallt i förorten där folk är bilberoende och de som helt enkelt skulle få betala de här tunnlarna. Medan i innerstan så var inte alls motståndet lika stort. Vad som hände var att de här tunnlarna de sitter i Stockholms kommun. Så folkomröstningen skulle helt enkelt bara ske i Stockholms kommun. Men även kranskommunerna höll folkomröstningar. Och de röstade faktiskt ganska tydligt nej till de här tunnlarna. Men innerstadsborna röstade primärt ja, med en liten marginal. Och det betydde också att man gick på Stockholms kommuns lösning. Och därför blev de permanenta. Så hur gick det då? Minskade trängseln? Svaret är faktiskt ja, lite grann. Vi är idag nere på ungefär samma nivåer vi var för 30 år sedan. Statistiken över bilpendlandet är ganska talande. För vad hände egentligen 2006? Vi införde trängselskatter och pendlingen med bil minskade ungefär 20%. Märk också att bilpendlandet sedan dess ligger kvar på en ganska konstant nivå, till och med lägre än 1990. Bilpendlandet har alltså inte ökat för att vi byggde nya vägar som Södra och Norra länken. Lägg också till att vi dessutom blivit 800 000 fler människor i länet sedan 1990. Däremot har pendlandet med kollektiva färdmedel ökat. Så hur mycket extra pengar har det blivit till infrastruktur i Stockholm då? Ja, sedan start har trängselskatten brutto dragit in cirka 16 miljarder.
Från början var miljöbilar undantagna, även hybridbilar som gick på bensin. Och då låg intäkterna på ungefär 800 miljoner per år. Den rabatten togs bort 2012. 2015 så infördes avgifter även för utländska bilar och 2016 så höjdes avgifterna rejält. Och då tillkom även biltullar på Essingeleden. Från starten har intäkterna nu dubblerats. 2020 kom också en avgiftshöjning, vilket gjorde att intäkterna framöver bör komma upp till cirka 2 miljarder varje år. Kostnaderna för systemet med trängselskatter är ungefär uppskattningsvis 350 miljoner per år. Men det betyder ju ändå att netto har vi ungefär 1,5 miljard från trängselskatterna. Och det är ganska mycket. Det betyder ju till exempel att Norra länken betalar av sig på en 5-6 år ungefär bara. Problemet nu är att vi redan har diskonterat eller räknat med att vi kommer att ha i framtiden ungefär 2 miljarder från trängselskatten, alltså en högre nivå än vi har idag, för att kalkylerna med nya tunnelbanor och förbifarten ska gå runt. Och det betyder ju faktiskt att vi måste ju faktiskt höja avgiften från dagens nivå för att komma upp i de 2 miljarderna. Och vi måste också fortsätta att åka bil i samma utsträckning som vi gör idag. Om vi höjer trängselskatten för mycket, är det då inte risk att färre åker och intäkterna faktiskt blir lägre? Det här är en berättigad fråga, men det verkar som att priskänsligheten är ganska låg, oavsett hur hög avgiften är. Antalet passager jämfört med när skatten infördes har ändå inte minskat lika mycket som avgiften har gått upp. Det här kan bero på att tjänstetrafik som lastbilar, budbilar och hantverkare utgör en allt större andel av de som åker. De har inget val och de kan dessutom debitera trängselskatten vidare på slutkunden. Så hur hög är avgifterna då jämfört med andra städer? Göteborg införde trängselskatter 2013 och där är avgifterna ungefär hälften av vad de är i Stockholm. I utlandet så finns inte så många andra städer med trängselskatter, men det lättaste exemplet kan vara Oslo, där avgifterna i Oslo är ungefär på samma nivå som i Stockholm, även om avgiftsstrukturerna är något annorlunda. Singapore var först i världen med trängselskatter och där ligger avgifterna i rusning något högre än i Stockholm och något lägre under andra tider. I Milano så kostar ett dagspass cirka 50 kronor, vilket är mindre än hälften än i Stockholm om man pendlar, men dyrare om man bara ska göra en enstaka passage. I New York där betalar man när man ska åka in till Manhattan genom tunnlar eller över en bro, och beroende på vilken väg man korsar så kostar det mellan 80 och 140 kronor. Den högsta skatten är i London och där betalar man 180 kronor per dag för att åka runt i innerstan, oavsett om det passerar en tull eller inte. Har man dessutom en bil av sämre miljöklass så tillkommer ungefär 150 kronor till. Personligen så var jag initialt skeptisk till trängselskatten. Jag tyckte att vi betalar nog tillräckligt mycket skatt på vår inkomst, för fordonsskatt, och vi betalar skatt på bensin för att kunna förvänta oss en adekvat infrastruktur i Stockholm. Idag är jag lite mer öppen. Det är inte orimligt att personer som använder en viss resurs mer än andra också betalar mer för den. När Agda ska åka och besöka sina barnbarn, då betalar hon 13 kronor för att åka igenom en sån här tull. Medan pappa Stefan, han pendlar varje dag från Täby till Älvsjö i sin Porsche SUV, han får betala 135 kronor per dag för det nöjet. Det är i så fall helt okej om de pengarna går till att minska trängseln och korta restider. Men då är det också viktigt att stockholmarna får den extra infrastruktur som vi faktiskt har betalt för. Vi ska inte glömma bort att det faktiskt har underinvesterats i Stockholms infrastruktur ganska länge, många årtionden, framförallt i tunnelbanan. Men varje gång nu när jag åker förbi en sån här tull och säger att nu blir jag av med 25 kronor, så tänker jag ändå att jag ser fram emot den nya tunnelbanan som bekostas delvis av de här 25 kronorna. I nästa film, då ska vi kika på något helt annat. Vi ska kika på tjänstetrafiken. För det finns trots allt en viss typ av trafik som vi inte kommer bli av med hur mycket vägar eller tunnelbanor vi än bygger. Vi ses då.